3202, bestäm utan räknare står här, står vi A. Det är 4 upphöjt till 2, det betyder vi har 4 multiplicerat med 4, det är 16. B. Vi har ruten ur 4 den här gången, det betyder vi har ruten ur 2 upphöjt till 2. Och den de tar varandra, då får vi våra 2. När det inte är en ekvation som den här nu då, vi har bara ett uttryck. Och när vi räknar ett uttryck bara, då tar vi bara positiva talet, inte negativ värde. Ja, C. Det är 3 upphöjt till 2, adderat med 5 upphöjt till 2. Den här blir 9. Den här blir 25. Så har vi 34.